glad. Man borde dansa varje dag. Ja, för i dansen finns bara nuet. Någonstans mitt emellan början och slutet. Man får ta vara på vad man har. Röra sig och hålla känslan kvar. Man får ta vara på vad man har. Ja, röra sig och hålla känslan kvar. Vi säger ritualen, nu är det dags för sanningen som följer samvetsvalen och för existensen med det som skapat den. För lugna sinnen, sök det sanna svaret. Come now.
Tack så mycket.